jag kommer där till bli bra av det. Så det är grönt att ta grotta in. Nu gör jag ingenting. Håll i galoppen. Nu är det ett hinder Johanna är rädd för. Jag ska komma två precis framför. Och galopp, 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 galopp. Bra. Det gick bra. Nu har han fått upp farten med här. Bra Johanna!